Europaresan är sponsrad av Stavre Mobile Service, Storsjökuppen samt attest.nu. Europaresan har nu tagit oss till Frankrike. Ungefär en och en halv timme norr om Paris ligger, inte den lilla orten, men den staden Amiens, eller Amiens som de säger här i Frankrike. Det är här som Saman Ghoddos spelar sedan några månader tillbaka. Det är här han redan har gjort avtryck. Han har gjort 3 mål och några assist och gjort stort sett succé i sin nya klubb. Vi ska träffa Saman Ghoddos alldeles strax, men titta vilken häftig arena de har. Det här är en arena som heter Dugade. Saman Ghoddos, vad kul att få vara i Amiens. Vilken häftig arena ni har. Ja, det är en unik arena faktiskt. Mycket speciell och anläggningen är jättefin också. Mm. Nu har du varit här i några månader. Har det varit en bra tid? Ja, faktiskt. Mycket bra. Kanske lite jobbigt när jag bodde i hotell. Jag fick se jättemånga lägenheter, men jag gillade inte någon av dem. Så jag stannade jättelänge i hotellet tills jag hittade verkligen jag gillade. Och jag flyttade in kanske för 2,5 veckor sedan. Mm. Så jag har precis fått soffa, tv på väggen, internet, kanaler och sådana här grejer. Så just nu trivs jag jättebra. Mm. Klubben då? Berätta om den här lite speciella klubben, får väl ändå säga att det är. Ja, men det är väl en anrik klubb, ganska gammal klubb. Sen har de väl inte spelat kanske i högsta ligan så länge, det andra året nu. Så det är en fin klubb, bra anläggning. Det är jättefamiljärt faktiskt. Det är någonting som verkligen man ser det och man verkligen känner det, att det är jättefamiljärt, att de verkligen vill ofta ha middagar här och att man inte ska komma ensam utan man ska ta med familj, barn, fru, flickvän. Alla ska komma. Mm. Så det är jättetrevligt och jättebra stämning här. Mm. Jag tittade lite grann och då är det ju så att de är rätt lik Östersund, för att bara för några år sedan så spelade de i tredje divisionen. Mm. Mm. 2015-16 så spelade de alltså i tredje divisionen och sen har de avancerat ungefär som Östersund. Ja, exakt. Det stämmer. Så det är väl ungefär samma sak. Ja. Stade La Licorne som den heter. Hur är det att spela här? Faktiskt är det jättebra. Mattan är ju en blandning av gräs eller hybrid. Mm, det är en hybridgräs, ja. Så mattan är alltid jättebra. Och sen det jag är jätteimponerad av, det är supportrarna. Det är nästan alltid fullsatt. Och det är väl ingen hemlighet att det kanske inte har gått så bra för oss i ligan. Men det är ändå fullsatt och de hjälper oss. Och det är jag väldigt imponerad av. Och sen är det också kallt här. Det kanske inte är säsongskallt, men ändå kallt. Men ändå kommer de. Så det är jag imponerad av. Jag pratade med en fransk tv-journalist och han sa att ja, de ligger på 16:e plats. Men det är helt okej för Amiens. De vet ju att ni är ett hyfsat nytt lag i ligan. Så att, Nej, det är ingen press från utifrån i alla fall. Det är mer press som vi har internt. Att vi vill verkligen vinna och verkligen klättra i tabellen. Men det är en svår liga, jättesvår liga. Det är jättebra lag här, så det är lite svårt. Ja, hur är det? Cavani, Neymar, Mbappé. Vilken vardag för dig. Det är ett lag. Ja, det är ett lag. Ja, men det är fantastiska spelare i varje lag. Sen har vi ju PSG också som är lite fusk. De är överdrivet bra. Ja. Men jag tycker de andra lagen också är jättebra. Individuella spelare som håller väldigt hög klass. Så det är en bra liga. Jag tycker det är ett väldigt bra steg för mig. Tempot och komma in i det här i det här topp europeiska ligorna. Så jag tycker jag har gjort ett bra steg. Mm. Dina lagkamrater, du har en svensk här. Ja. Känns skönt kan jag tänka mig. Väldigt skönt. Jag tycker det hjälper jättemycket socialt och att komma in i staden och klubben och allt bättre. Man kan skoja lite extra på ett annat sätt.
Annars kanske man sitter lite ensam. Och... Men Emil Kraft, som det är jag tänker på, ni har hittat varandra lite grann. Ja, speciellt också utanför fotbollen då vi umgås mycket. Så det är bra och viktigt för mig. Mm. Franska språket då? Ja, det jag försöker. Jag går på lektion 2 gånger i veckan. Okay. Det är jättesvårt. Men jag försöker verkligen lära mig och lyssna på fransk musik också. Så... Nu har jag också tv-kanalerna på franska, så man försöker ju, men det är jättesvårt faktiskt. Jättesvårt. Du har inte läst franska i skolan någon gång? Nej, aldrig. Nej. Aldrig. Det ångrar du nu kanske? Ja, nej, men det är roligt med språk faktiskt. Mm. Jag läste spanska, men jag minns ingenting från spanskan. Mm. Och det är lite likheter. Det finns vissa ord med franska och persiska som har lite likheter. Sen man försöker koppla lite hela tiden. Mm. Om du tänker tillbaka till tiden i Östersund då, hur känns den? Känns det långt borta? Länge sedan? Jag fick ett meddelande för exakt ett år sedan tror jag. Så mötte vi Zorja Luhansk. Ja. Och jag fick en sån här påminnelse exakt ett år sedan. Så var det målet jag gjorde. Och jag fick faktiskt lite sån varm känsla i kroppen. Så... Det var väldigt bra minnen då. Mm. Du var många år i Östersund. Mm. Känns det som hemma eller? Absolut, absolut. Många, det var 2,5 år jag var där. Och såklart så känns det som att jag var där i minst 5. Med tanke på hur nära jag kom. Staden, spelarna, ledarna. Jag kretsade verkligen runt ÖFK och det kändes väldigt... Som att familjärt, eller jag vet inte hur jag ska förklara. Mm. Det var en familj helt enkelt. Mm. Har du kontakt med ÖFK någonting idag? Ja, med väldigt många spelare. Broa, Sotte, Hossam. Dagligen kontakt. Ja, Broa, han är ju i värmen han. Ja, exakt. Och det är lite svårt med tiden. Så ibland kan jag ringa honom så säger han, hallå, du glömt tidsskillnad. Nej, men de, alltså nästan... Varje timme har jag kontakt med dem. Sen finns det några som spelar kvar som jag har kontakt med. Ken och alla de här också som har de som har flyttat också från ÖFK. Mm. Sen kan man väl snacka med Graham, Billy, Björn ibland. Billy och Björn skriver oftast bara när jag gör mål. Så, då hör de av sig. Ja, då hör de av sig. Sen vill jag hälsa till Bella, Lisa, Emilio och Anna och Ida. Jag saknar er otroligt mycket och jag hoppas ni snart kan komma och hälsa på mig.